Lyssna. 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 Även. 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 Kommer. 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 Ingen. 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 Datum. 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 Klass. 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 Galen. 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 Tillsammans. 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 Rymden. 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 Förvänta. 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 Lyssna. Lyssna. Även. Även. Kommer. Kommer. Ingen. Ingen. Datum. Datum. Klass. Klass. Galen. Galen. Tillsammans. Tillsammans. Rymden. Rymden. Förvänta. Förvänta. Tur. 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 Låt. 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 Flytta. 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 Önskar. Önskar. Önskar.
Önskar. Spika. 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 Innehålla. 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 Krona. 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 Bland. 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 Förmån. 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 Garderob. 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 Tur. Tur. Låt. Låt. Flytta. Flytta. Önskar. Önskar. Spika. Spika. Innehålla. Innehålla. Krona. Krona. Bland. Bland. Förmån. Förmån. Garderob. Garderob. Egen. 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 Förlåta. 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 Spridning. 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 Kontanter. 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 Komisk. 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 Mäta. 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 Känd. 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 Klaga. Klaga.
Klaga. Klaga. Förlåtelse. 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 Paraply. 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 Egen. Egen. Förlåta. Förlåta. Spridning. Spridning. Kontanter. Kontanter. Komisk. Komisk. Mäta. Mäta. Känd. Känd. Klaga. Klaga. Förlåtelse. Förlåtelse. Paraply. Paraply. Marknadsföra. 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 Tidigt. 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 Semester. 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 Olycka. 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 Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Utan. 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 Liv. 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 Grotta. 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 Sova. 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 I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. Marknadsföra. Marknadsföra. Tidigt. Tidigt. Semester.
Semester. Olycka. Olycka. Vem som helst. Vem som helst. Utan. Utan. Liv. Liv. Grotta. Grotta. Sova. Sova. I alla fall. I alla fall. Mod. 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 Duktig. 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 Privat. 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 Uppskatta. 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 Lopp. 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 Försiktig. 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 Bild. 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 Bad. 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 En. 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 Tillförsel. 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 Mod. Mod. Duktig. Duktig. Privat. Privat. Uppskatta. Uppskatta. Lopp. Lopp. Försiktig. Försiktig. Bild. Bild. Bad. Bad. En. En. Tillförsel. Tillförsel.
Lugna. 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 Vår. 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 Mot. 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 Säk. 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 Bredvid. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Mål. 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 Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Snälla du. Snälla du. Snälla du. Snälla du. Perupert. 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 Lugna. Lugna. Vår. Vår. Mot. Mot. Säk. Säk. Bredvid. Bredvid. Känna till. Känna till. Mål. Mål. Handla om. Handla om. Snälla du. Snälla du. Perupert. Perupert. Kopia. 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 Examen. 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 Betyda. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar.
Ha kvar. Äventyr. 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 Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Någonstans. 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 Snabbt. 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 Hammare. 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 Hårkan. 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 Kopia. Kopia. Examen. Examen. Betyda. Betyda. Ha kvar. Ha kvar. Äventyr. Äventyr. Bortsett från. Bortsett från. Någonstans. Någonstans. Snabbt. Snabbt. Hammare. Hammare. Hårkan. Hårkan. Bära. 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 Sopa. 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 Vägg. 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 Dra. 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 Låna. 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 Resa. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Bra. Bra.
Bra. Bra. Respekt. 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 Behöver. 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 Bära. Bära. Sopa. Sopa. Vägg. Vägg. Dra. Dra. Låna. Låna. Resa. Resa. Reste sig. Reste sig. Bra. Bra. Respekt. Respekt. Behöver. Behöver. Fortsätta. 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 Matvaror. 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 Andra. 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 Repa. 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 Choklad. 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 Föra. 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 Tyst. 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 Runt. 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 Förvirra. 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 Passera. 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 Fortsätta. Fortsätta. Matvaror. Matvaror. Andra.
Andra. Repa. Repa. Choklad. Choklad. Föra. Föra. Tyst. Tyst. Runt. Runt. Förvirra. Förvirra. Passera. Passera. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Förklara. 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 Granne. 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 Nervös. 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 Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Dagligen. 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 Offentlig. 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 Dubbel. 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 Vaken. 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 Antingen. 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 Dela med sig. Dela med sig. Förklara. Förklara. Granne. Granne. Nervös. Nervös. Stiga på. Stiga på. Dagligen. Dagligen. Offentlig. Offentlig. Dubbel. Dubbel. Vaken. Vaken. Antingen. Antingen.
Fruktansvärd. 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 Följ. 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 Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Vård. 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 Åttonde. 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 Spela in. Spela in. Spela in. Spela in. Fortfarande. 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 Tillåta. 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 Dölj. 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 Dikt. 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 Fruktansvärd. Fruktansvärd. Följ. Följ. Mycket liten. Mycket liten. Vård. Vård. Åttonde. Åttonde. Spela in. Spela in. Fortfarande. Fortfarande. Tillåta. Tillåta. Dölj. Dölj. Dikt. Dikt. Billig. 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 Hoppa. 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 Bygga. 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 Pengar. Pengar. Pengar.
Pengar. Välja. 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 Tro. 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 Gone. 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 Job. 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 Orsak. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Billig. Billig. Hoppa. Hoppa. Bygga. Bygga. Pengar. Pengar. Välja. Välja. Tro. Tro. Gone. Gone. Jobb. Jobb. Orsak. Orsak. Ha sönder. Ha sönder. Spendera. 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 Dinosaurie. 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 Något. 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 Växa. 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 Ljus. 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 Insekt. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Tillräckligt. Tillräckligt.
Tillräckligt. Tillräckligt. Jord. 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 Upprörd. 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 Spendera. Spendera. Dinosaurie. Dinosaurie. Något. Något. Växa. Växa. Ljus. Ljus. Insekt. Insekt. Har på sig. Har på sig. Tillräckligt. Tillräckligt. Jord. Jord. Upprörd. Upprörd. Spara. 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 Strand. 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 Fred. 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 Klocka. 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 Skall. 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 Begränsa. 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 Funde. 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 Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Mest. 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 Skala. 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 Spara. Spara. Strand. Strand. Fred.
Fred. Plocka. Plocka. Skall. Skall. Begränsa. Begränsa. Sjunde. Sjunde. Glömma bort. Glömma bort. Mest. Mest. Skala. Skala. Tung. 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 Problem. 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 Populär. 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 Feber. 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 Ge. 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 Helikopter. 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 Maj. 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 Tidning. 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 Arbete. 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 Mellan. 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 Tung. Tung. Problem. Problem. Populär. Populär. Feber. Feber. Ge. Ge. Helikopter. Helikopter. Maj. Maj. Tidning. Tidning. Arbete. Arbete. Mellan. Mellan.
också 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 viktig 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 näsduk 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 blåsa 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 argumentera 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 vetenskap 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 trubbig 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 aldrig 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 stad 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 ganska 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 också också viktig viktig näsduk näsduk blåsa blåsa argumentera argumentera vetenskap vetenskap trubbig trubbig aldrig aldrig stad stad ganska ganska delta i delta i delta i delta i verka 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 tillhöra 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 ärliga ärliga ärliga
Ärliga. Metall. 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 Räkna. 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 Reparera. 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 Sjö. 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 Yr. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Delta i. Delta i. Verka. Verka. Tillhöra. Tillhöra. Ärliga. Ärliga. Metall. Metall. Räkna. Räkna. Reparera. Reparera. Sjö. Sjö. Yr. Yr. Lägga märke till. Lägga märke till. Mars. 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 Mening. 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 Schema. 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 Användbar. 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 Huvudstaden. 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 Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Sur. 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 Stå. Stå.
stå, stå, sådan, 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 flera, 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 marsch, marsch, mening, mening, schema, schema, användbar, användbar, huvudstaden, huvudstaden, ansluta sig, ansluta sig, sur, sur, stå, stå, sådan, sådan, flera, flera, basketboll, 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 tråkig, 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 läsa, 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 ytterligare, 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 århundrade, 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 värdefulla, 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 segla, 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 ingenjör, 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 bubbla, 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 omfattande, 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 basketboll, basketboll, tråkig, tråkig, läsa,
Läsa. Ytterligare. Ytterligare. Århundrade. Århundrade. Värdefulla. Värdefulla. Segla. Segla. Ingenjör. Ingenjör. Bubbla. Bubbla. Omfattande. Omfattande. Sitta. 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 Utsökt. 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 Ingenting. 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 Blyg. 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 Form. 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 Favorit. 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 Svänga. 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 Skillnad. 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 Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Gräs. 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 Sitta. Sitta. Utsökt. Utsökt. Ingenting. Ingenting. Blyg. Blyg. Form. Form. Favorit. Favorit. Svänga. Svänga. Skillnad. Skillnad. Skulle kunna. Skulle kunna. Gräs. Gräs.
Farlig. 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 Få. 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 Kinesisk. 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 Tur. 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 Här. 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 Höja. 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 Vandring. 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 Ambulans. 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 Sinne. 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 Annan. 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 Farlig. Farlig. Få. Få. Kinesisk. Kinesisk. Tur. Tur. Här. Här. Höja. Höja. Vandring. Vandring. Ambulans. Ambulans. Sinne. Sinne. Annan. Annan. Återställa. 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 Kram. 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 Lim. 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 Palats. Palats. Palats.
Palats. Universitet. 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 Lära. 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 Undra. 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 Hungrig. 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 Elev. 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 Någonsin. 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 Återställa. Återställa. Kram. Kram. Lim. Lim. Palats. Palats. Universitet. Universitet. Lära. Lära. Undra. Undra. Hungrig. Hungrig. Elev. Elev. Någonsin. Någonsin. Ingång. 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 Som. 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 Vana. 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 Föredra. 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 Varje. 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 Traditionell. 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 Genom. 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 Kort. Kort.
kort, kort, ögonblick, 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 olja, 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 ingång, ingång, som, som, vana, vana, föredra, föredra, varje, varje, traditionell, traditionell, genom, genom, kort, kort, ögonblick, ögonblick, olja, olja, riva, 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 korkad, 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 generad, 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 dessa, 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 perfekt, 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 ängel, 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 nysa, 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 historia, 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 dålig, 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 halv, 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 riva, riva, korkad, korkad, generad,
generad dessa dessa perfekt perfekt ängel ängel nysa nysa historia historia dålig dålig halv halv vissa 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 huvudvärk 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 intressant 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 djungel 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 spricka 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 cirkus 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 gåva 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 strejk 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 fly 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 vissa vissa huvudvärk huvudvärk intressant intressant djungel djungel spricka spricka cirkus cirkus gåva gåva strejk strejk fly fly
Under. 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 Par. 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 Slott. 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 Förtroende. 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 Baseball. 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 Hosta. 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 Linje. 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 Rik. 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 Hitta. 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 Vägra. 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 Under. Under. Par. Par. Slott. Slott. Förtroende. Förtroende. Baseball. Baseball. Hosta. Hosta. Linje. Linje. Rik. Rik. Hitta. Hitta. Vägra. Vägra. Motsatt. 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 Tandkräm. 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 Burk. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig.
Gifta sig. Dubbelt. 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 Golv. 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 Låta. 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 En gång. En gång. En gång. En gång. Arg. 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 Vänlig. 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 Motsatt. Motsatt. Tandkräm. Tandkräm. Burk. Burk. Gifta sig. Gifta sig. Dubbelt. Dubbelt. Golv. Golv. Låta. Låta. En gång. En gång. Arg. Arg. Vänlig. Vänlig. Vänta. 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 Ordbok. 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 Uttrycka. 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 Utanför. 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 Ljuv. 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 Mörk. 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 Skapa. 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 Inuti. Inuti.
Inuti. Inuti. Detta. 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 Himmel. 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 Vänta. Vänta. Ordbok. Ordbok. Uttrycka. Uttrycka. Utanför. Utanför. Ljuv. Ljuv. Mörk. Mörk. Skapa. Skapa. Inuti. Inuti. Detta. Detta. Himmel. Himmel. Hylla. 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 Teater. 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 Fixera. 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 Några. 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 Så. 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 Både. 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 Rörelse. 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 Bita. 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 Tabell. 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 Verklig. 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 Hylla. Hylla. Teater. Teater. Fixera.
Fixera. Några. Några. Så. Så. Både. Både. Rörelse. Rörelse. Bita. Bita. Tabell. Tabell. Verklig. Verklig. Medicin. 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 Vilja. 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 Solig. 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 Berättelse. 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 Fack. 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 För. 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 Klot. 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 Utbyta. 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 Skatt. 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 Ämne. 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 Medicin. Medicin. Vilja. Vilja. Solig. Solig. Berättelse. Berättelse. Fack. Fack. För. För. Klot. Klot. Utbyta. Utbyta. Skatt. Skatt. Ämne. Ämne.
tror, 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 eftersom, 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 eftersom. Bli. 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 Sylt. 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 Kapten. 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 Endast. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Övergångsställe. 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 Dam. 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 Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Tror. Tror. Eftersom. Eftersom. Bli. Bli. Sylt. Sylt. Kapten. Kapten. Endast. Endast. Tecknad serie. Tecknad serie. Övergångsställe. Övergångsställe. Dam. Dam. Därför att. Därför att. Fasten. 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 Dator. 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 Badrum. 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 Varför? Varför? Varför?
Varför? Ignorera. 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 Skylt. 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 Fel. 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 Införa. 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 Storlek. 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 Klättra. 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 Fasten. Fasten. Dator. Dator. Badrum. Badrum. Varför? Varför? Ignorera. Ignorera. Skylt. Skylt. Fel. Fel. Införa. Införa. Storlek. Storlek. Klättra. Klättra. Kattunge. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Öva. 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 Rulla. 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 Läsa. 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 Sätt. Sätt.
Högskola. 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 Blockera. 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 Kattunge. Kattunge. Tvätt. Tvätt. Dela upp. Dela upp. Hålla med. Hålla med. Öva. Öva. Rulla. Rulla. Läsa. Läsa. Sätt. Sätt. Högskola. Högskola. Blockera. Blockera. Sjätte. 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 Bit. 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 Grov. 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 Elfte. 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 Nämna. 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 Olika. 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 Lägga. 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 Skjuta. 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 Rusa. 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 Tryck. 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 Sjätte. Sjätte. Bit. Bit. Grov. Grov. Elfte.
elfte, nämna, nämna, olika, olika, lägga, lägga, skjuta, skjuta, rusa, rusa, tryck, tryck, först, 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 allmän, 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 kök, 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 kära, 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 måste, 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 högljudd, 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 säga, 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 lyckönskan, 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 tal, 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 kasta, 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 först, först, allmän, allmän, kök, kök, kära, kära, måste, måste, högljudd, högljudd, säga, säga, lyckönskan, lyckönskan, tal, tal, kasta, kasta, bättre, bättre,
Bättre. Bättre. Unge. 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 Tallrik. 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 Excitera. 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 Steg. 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 Annorlunda. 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 Dåtid. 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 Kust. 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 Fyra. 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 Jordnöt. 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 Bättre. Bättre. Unge. Unge. Tallrik. Tallrik. Excitera. Excitera. Steg. Steg. Annorlunda. Annorlunda. Dåtid. Dåtid. Kust. Kust. Fyra. Fyra. Jordnöt. Jordnöt. Önskan. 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 Bakom. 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 Flitig. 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 Fjärde. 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 Ofta.
Ofta. Ofta. Ofta. Se. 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 Skörda. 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 Publik. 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 Gym. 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 Slips. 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 Önskan. Önskan. Bakom. Bakom. Flitig. Flitig. Fjärde. Fjärde. Ofta. Ofta. Se. Se. Skörda. Skörda. Publik. Publik. Gym. Gym. Slips. Slips. Stånd. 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 Fylla. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Skynda. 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 Mirakel. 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 Rädsla. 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 Salt. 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 Salt.
Konstig. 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 Om. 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 Stånd. Stånd. Fylla. Fylla. Skaffa sig. Skaffa sig. Om inte att göra. Om inte att göra. Skynda. Skynda. Mirakel. Mirakel. Rädsla. Rädsla. Salt. Salt. Konstig. Konstig. Om. Om. Massa. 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 Oförskämd. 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 Varg. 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 Krypa. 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 Samla. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Kvalitet. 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 Redan. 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 Förstå. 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 Sten. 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 Massa. Massa. Oförskämd. Oförskämd. Varg. Varg. Krypa.
Krypa. Samla. Samla. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Kvalitet. Kvalitet. Redan. Redan. Förstå. Förstå. Sten. Sten. Rädd. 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 Smärta. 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 Högt. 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 Postkontor. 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 Fält. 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 Maskin. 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 Hata. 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 Glans. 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 Potatis. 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 Makt. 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 Rädd. Rädd. Smärta. Smärta. Högt. Högt. Postkontor. Postkontor. Fält. Fält. Maskin. Maskin. Hata. Hata. Glans. Glans. Potatis. Potatis. Makt. Makt. Pris. Pris.
Pris. Pris. Fjärdedel. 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 Spindel. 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 Ensam. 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 Tå. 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 Försäljning. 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 Företag. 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 Slät. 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 Sjukhus. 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Pris. Pris. Fjärdedel. Fjärdedel. Spindel. Spindel. Ensam. Ensam. Tå. Tå. Försäljning. Försäljning. Företag. Företag. Slät. Slät. Sjukhus. Sjukhus. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Språk. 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 Svår. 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 Klart. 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 Mitten. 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 Smak.
Smak. Smak. Smak. Skrika. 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 Höra. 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 Cirkel. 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 Hav. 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 Snart. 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 Språk. Språk. Svår. Svår. Klart. Klart. Mitten. Mitten. Smak. Smak. Skrika. Skrika. Höra. Höra. Cirkel. Cirkel. Hav. Hav. Snart. Snart. Blod. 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 Film. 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 Trevlig. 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 By. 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 Korrekt. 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 Tjäna. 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 Ont. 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 Ovan. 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 Ovan.
tunga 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 blod blod film film trevlig trevlig by by korrekt korrekt tjäna tjäna ont ont ovan ovan trött trött tunga tunga tjuv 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 dött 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 utländsk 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 magont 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 vad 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 fröken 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 packa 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 hantera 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 V V V V bekväm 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 tjuv tjuv dött dött utländsk utländsk magont magont vad vad fröken
Fröken. Packa. Packa. Hantera. Hantera. V. V. Bekväm. Bekväm.